Det här är porten till Villa Nordkap på Hällön. En gammal villa som har långa anor bakåt i tiden och ett kulturhistoriskt värde. Vi ska gå in här och prata med Elsa och Fred Luther som bor på Villa Nordkap, och så ska de få berätta om livet här, förr och nu. Den här villan, den är ju gammal och den består av många delar. Vilken var den första som kom hit? Den stuga som vi har här till vänster, den här. Så den kom faktiskt i det första året, 1821. Och det var en kapten Johan Granholm som byggde den. Men det var inte han som hade fått den här tomten. Utan den som fick tomten var hans vän Henrik Dörvik. De var båda käppare. Och Henrik Dörviks stuga stod allra mest ditåt. Den här byggningen är inte riktigt i nord-sydlig riktning, men ganska nog att det är ditåt är norr. Och Henrik Dörvik upplevde en del av sin tomt åt sin vän Johan Granholm, men den här Dörviks stuga är tyvärr bortdriven. Men jag vet inte om det heter jordaboken eller vad det heter, jag tittar på den där boken och det är en sån här väldigt stor liggare som har funnits i rådhuskällaren. Där står det att 7 april 1821 fick Henrik Dörvik den här stadsägaren Nordkap, benämnda Fiskarhage, med rätt att bygga stuga och gistvall. Vet du vad en gistvall är? Nej. Gistvall är en ställning där man torkar nit. Det var många, många år som inte jag visste det, men sen hittade jag det någonstans i någon ordbok eller i någon kåseri. Så här var då från början två skeppare, något ålderstigna, och det tyckte säkert om att fiska. Och vardera hade barn, och Henrik Dörvik, han hade en dotter, vuxen, gift med, hon hette Klara, gift med sockenskrivare Anders Brunberg. Han var sockenskrivare Peder Sörr och Larsmo, och de hade ändå ett antal barn. Och de kom hit naturligtvis till morfars stuga, och då blev det för trångt, så då flyttade Anders Brunberg sin farfars fars stuga från Kronoby. Den stod utanför Spetiska lasarettets palissad på Korpholmen. Han hade tagit skytning från sjukhuset när han blev gammal. Vi tror att han var en karolin från Karentoftes tid. Och det var då karoliner stugan hade. Och den flyttades då hit och byggdes upp in till Törviks stuga. De stod där bredvid varandra. Och det är det som vi kallar för gamla salen, för det är den äldsta delen. För vi gissade att den är från 1740-talet. Det kan också hända att de två första stugorna som stod här på plats, att de var också flyttade. För man flyttade stugor då alltid för att det var så ont om virke när tjärbränningen och köpsbyggeriet förstörde skogarna här i Österbotten. Men sen kom då väldigt fort kom nästa stuga, det som vi kallar för dagligstugan. Det var då min pappa sa att han tycker att han har hört att det var en skola på Kyrkostrand, en sal med två kammare. Men nu när jag pratar med någon sockenmänniskor, hembygdsmänniskor i Peresöre, så blev de funderat att det kanske skulle vara den försvunna sockerstugan. Men vi har inte hunnit forska den saken ännu. Och den lades då byggdes in till gamla salen. Och mellan Granholms kök, Granholms stuga, som sen övergick till Brunbergarna, arbetet till 3 när kapten Granholm dog och hans barn sålde den, så byggdes det ännu en. Den var 3 meter längre ditåt, och så byggdes det en så kallad farstu. Så min pappa det sa, det var byggs av bred, det var det enda. Och det användes sen som matrum,
Och när barnen blev så stora att de gifte sig, så hade varje liten familj sitt eget hushåll för att det inte skulle bli så betungande för någon. Och då åt de i tur och ordning i det här matrummet vid det här bordet där vi sitter nu. Det är ett 1700-talsbord. Och så det var då i slutet på 1820-talet var det en längre länga av stugor än det nu har vi räknat ut. Men det var då alla envåningsstugor. Och så finns det dessutom här på tomten två bodar. De var utan fönster och de kallades för nattstugorna. Och i den ena så då flickorna och den andra pojkarna, de var väldigt mycket kusiner här. För alla, de förökade sig och uppfyllde jorden allt vad de hann den tiden. Användes de användes liksom de småstugorna av familjerna och inte som gäststugor? Nej, de användes av familjerna, det var inte gäststugorna. Men min pappa som var här som student, han var ju mycket här. Han blev farelös vid 6 års ålder, men hans mamma var också, de var båda föräldrar hemma här på Jakobstad, och han var då här med sina kusiner. Och han hade 5 fastrar bland annat, som alla tyckte att han var en trevlig liten gosse, har jag hört. Och det där, jag tror att det var mycket gästfria nog, men jag tror att det var mer så att de kom från stan och hälsade på över en dag. Man kom över Labbakurviken. Labbakurviken, det var inte skog här mellan nu, som det nu är. Och brumerna hade ett båtskjul på andra sidan viken. Och när det skulle komma gäster till dem så de skulle fara efter det, så ställdes dörren på vidgavel. Så att allt emellan gick någon och tittade att när dörren öppnade på båtskjulet. Och då rodde de efter gästerna. Ja, just det. Och det var mycket kortare att gå då ut till Alholmen än att komma hela vägen hit ut. Ja, ja. Mm. När byggdes den här andra våningen? Den byggdes först 1912. Det var då som min pappa fick äganderätten helt och hållet till stället. För att största den här släkten hade flyttat bort den tiden. Måste man ju fara sin väg om man skulle utbilda sig. Somliga fotgjul. Och var jag, min farfar for till Lappo. Han var apotekare där. Och största delen flyttade till Helsingfors. Det var några pappas kusiner som startade det här allmänna brandsvårdsbolaget, det första som fanns i Finland, Stedals allmänna brandsvårdsbolag. Och sen när var det tomt ett litet tag, ett var det uthyrt, bland annat den här familjen Eklund som bor här, hans far har bott här, Arthur Eklund har bott här några somrar som pojke. Och han kom som vuxen man med några sina tonårsbarn hit för att titta. Och vi bara in honom och han satt och berättade om hur det var när han var pojke. Och klättrade i den här stora björken som är mest hit. Och han sa att om ni ger en steg så jag kommer upp till första grenen så kan jag nog klättra lite toppen. Och det gjorde han. Och 3 veckor efteråt dog han i lunginflammation. Det var ganska underligt. Ja. Och så var det ett av det till och med tomt här. Och då var det barningenjör Saxén som hade lovat se efter det lite. För vi hade en granne här, en stockförman, Lahderman. Han var chef för de här jassarna som bodde i en kämpe här. Och han hade ingen egen stuga. Och hans son berättade en gång åt mig, Ahti Lahderman, född 1911, samma år som min syster Brita. Och han var mycket ofta här, Ahti Lahderman, han dog för 2 år sedan först. Och då berättade han att borgmästaren hade lovat hans far att bo i den här första stugan, den här turmiska stugan. Och jag funderade långt på hur kunde det vara hända, för det var före 1910, min pappa blev borgmästare här 1910. Men sen kom jag ihåg att pappa var borgmästare i Brahestad först. Och det var via barningenjör Saxén, så han hade gått till Saxén och frågat om han kan få bo här. Och Saxén sa att han ska skriva till borgmästare i Brahestad. Så på det viset har vi lite historia också från den tiden. Vi har en mycket bra spökhistoria från den tiden också. Från en mörk höstkväll. Men det är kanske inte värt att berätta om barn som tittar på programmet. Men den där spökhistorien, den vill vi nog gärna höra. Och det var så här att den här stockförman hade då fått lov att bo i den här Törnvikska stugan. Och där fanns då en spis. Och det här var en höstkväll, för man kunde ju inte tänka sig att Stockholm bodde med jassarna i kämpen. Då skulle respekten ha gått.
Så han bodde ensam här och eldade den där spisen som han hade. Och så kom ett par av hans jassar för att hälsa på förman och för att göra honom sig bevågen, så hade de med sig en flaska med något starkt. Och Ahti sa så här med ett litet spjuvaktigt leende: jag tror att de hade lite smaka på det själva. Nå, så kommer de in och så sätter de sig och pratar med förman, så säger de att förman att, men där innanför, där på andra sidan dörren, så finns ju en sal som är mycket vackrare, den är ju rymlig och allt, varför bor inte förman där? Nej, sa Lahdem, att borgmästare har lovat mig att bo i den här stugan. Och så sa de att, ja, men vi ska titta, tänkte vi. Gå inte dit in, sa Lahdem. Jag säger, gå inte dit in. Nej, det gick i alla fall. Men så fort jag hade öppnat dörren så tumlade tillbaka och smällde fast dörren. Och sa att det sitter tre vita män kring ett bord och spelar kort. Jag sa ju att ni inte skulle gå dit, sa Lahdem. Jaha. Och det gick ganska slokurrade sin väg. Historien berättar inte hur det gick med den där flaskan, men kanske den blev kvar. Och när Lahdem berättade det här åt min pappa, så sa pappa mycket allvarsamt: ja, det var min farfar och hans två bröder. Så att nu band där och spelade kort. Här kallades en av min pappas farsa för Granholmsköket, för det fanns två kök på Arotalet här. Det fanns Brunbergsköket i andra änden av huset, det som är bort dit. Och det här var då kapten Granholms stuga som köptes 1833 av Brunberg, när han var just byggd 1821 här. Det är möjligt att det också var ett hus som flyttades hit. Men när vi hade reparation här, Fred och jag, 1979, så förstod vi inte att man kunde titta på stockarna om de skulle ha haft något märken. Det lärde mig först när den här arkitekten var här nu 23 mars och vi i en av bordarna, så sa han att om man ser på de här sträckorna här, de här numrerade stockarna. Men det visste jag inte då att man gjorde. Men de hade ritat så romerska siffror där. Emellan på Arnotale hade det varit sovrum för min pappas fastrar. De var fem stycken. Deras far dog ganska tidigt, men de var fortsättningsvis här för att hela släkten samlades här, alla deras farbröder och kusiner alltid med familjer. Så de hade då högsäng här. Och för att då tydligen deras pappa skulle hålla reda på att de var snälla flickor och sov och inte låg och pratade eller ännu värre sprang ut, så hade han ett rör med ungefär 3-4 centimeters diameter som gick härifrån till det som de kallar för nysalen, som vi nog kallar dagligstugan. Och där kunde han då lyssna efter hur det stod till här i flickrummet, eller så kunde han till och med prata med dem. Och min brorson, han funderar nog att man, det var för att det var en gammal sjömansläkt som de tänkte att det var någonting att man hade ett talrör ner till kaptens kajuta med. Det vet jag, det är fria fantasier, men det får man ju också ha. Finns det röret kvar ännu? Jo, det finns. Det är ena på det röret finns här i dagligstugan, för när vi hade remont här 1979, jag talade om det här för de här pojkarna Åkerlund och Risa här som gjorde den här remonten åt oss, så tyckte jag att det lät så skojigt, så de tog vara på det där och skar en bit ut i den här skivorna som de satt på. Så vi har mynningarna av röret där i dagligstugan, men det drar förskräckligt, för det är ju visserligen två stockväggar mot varandra, men det är en luftspalt emellan så det blåser. Så jag har stoppat en trasselsudd i det där röret, så det skulle nog lite något vara kvar av sjömanslivet. Ska vi gå vidare till dagligstugan? Ja, vi ska gå. Jag tror att jag har en där.
Det här är då det där talröret till grannhållsköket där flickorna låg och sov. Och man känner när man sätter fingrarna in att här är ett rör här inne. Och det blåser kallt också här inne. Ja. Och det där. Så därför. Men man ser här, inte igenom mera. Det känns, nej man ser inte. Men här känner, du känner ett metallrör här. Sätt fingrarna ner igen. Ja. Så känner du ett metallrör. Ja. Ja. Så vi har alltid undrat vad man är pappan sa åt flickorna. Ja. Så han att nu ska ni vara tyst eller så frågade han, har ni bett aftonbönen? Så han sa att är det någon ute och springa ännu? Och de sa säkert som alla unga, pappa jag måste gå på tuppen. Du får inte alltid säga, jag måste gå och kissa. Det är unga alltid säger när de inte ligger i sin säng. Ja. Och det här är då daglig? Det här är dagligstuga som då i början kallades för nysalen. Eftersom den kom hit efter det gamla salen kom. Och det är då, min pappa trodde då att det var en skola på Kyrkostrand. Men nu har de börjat fundera, hembygdsmänniskorna i Pedersöre, att det kanske är den försvunna sockenstugan. Men den talas om bara som en sal med två kamrar, talas den om i släktpapprena. Och den skulle nog passa att vara skola, för förr var det ju faktiskt så att det var en skolsal och ett rum där läraren bodde och det andra rummet var liksom kansli. Och det ena av de här rummen är nu den här blåa kammaren som vi ser här framför oss och det andra blir då tambur. Och de här möblerna, de allra mesta är ursprungligt från där stugan har kommit hit. Alltså de har följt med? De har följt, jag vet inte om de har följt med eller om de köpte, men de har funnits redan i min pappas barndom fanns. Ja. De allra mesta, någon av de här stora är tillköpt sen när mamma, son och liknande stod. Det finns fem ursprungliga stora. Jag vet till och med vilka det är. Prostfolk där, de var mycket goda vänner till oss. Så Torsten var här och hälsade på någon gång. Och då sa pappa att vi måste förmeta honom att han är nog mycket längre än alla pappas barn. Tur som tur var. Men är det här är... Det här är mina syskon och jag. Ja. Ja. Här börjar vi ända härifrån någonstans. Och det var sista... Det var sista augusti möttes man. Ja. Alla gånger. Med en bok på huvudet och inga skor på fötterna. Utan det var, skulle vara ärligt. Och sen är det här våra barn och mina syskons barn. Här finns Kristoffer Taxell och hans syskon och alla barnen Brunberg från Vasa. Ja. Och så finns på nästa här, det är då Freds och mina barnbarn. Mina, våra barn. Nej, jo, det där är vi, det här är våra barn och det här är våra barnbarn. Ja, och så var det och så ännu finns barnbarns det ännu ett barnbarnsbarn till Luthers, jo, det finns där. Men det var bara knappt ett år så att, men det är tre år nu så det ska nog komma och hälsa på. Så nu kan vi mäta Jenny på nytt. Ja, så kommer det kanske så småningom mera märken på den. Jo, det kommer säkert mera märken. Och det här är alltså då den blåa kammaren. Mm. Det kom som en kammare då när dagligstugan, det hängde ihop med dagligstugan när det flyttades hit från Kyrkostrand. Men hur som helst så kallade mamma det här för blåa kammaren, för det hade funnits en blåa kammaren i hennes barndoms sommarhem i Växala. Så här har alltid funnits blåa tapeter. Mm. Och resten är också blått som du ser. Ja. Men vem är damen här på porträttet? Hon var gift Elvengren. Och hon var väldigt ung, hon fick tubb och dog 26 år gammal. Och jag vet, och hennes en syster, det var många systrar, det heter Lindström i sig själv. Deras pappa var sjökapten och den sista överlevande systern hette Ida Lindström. Hon var lärare här i Jakobstad. Hon hörde till den första kull kvinnor som blev lärare i Finland. Och hon hade gett det här porträttet som en kolteckning. Och att min mamma 1934, hon dog sen på vintern. Och då hade hon gett med de orden att Ester måste lova att det här får aldrig gå på auktion. För det är en bild av min egen älskade syster som dog som väldigt ung. Jag vet nu att det var deras barndomsmarker för deras mamma hette Rosa Brunberg. Och det här kom jag underfund med först när jag läste Birks skolhistoria om Jakobstad på 1800-talet. Här är också någonting annat intressant på väggen. Jo, det där herrarna där, det är våra självständighetsmän som satt i fängelse under så kallade ofärdstiden i Kristi fängelset i Petersburg.
Här finns bland annat svinhuf. Jag känner inte alla de andra farbröderna, men den anses mycket fin att tala. Du ser det står 1903-1904 på den. Och den här brukar folk fästa sig vid. Den här lilla talan här fick jag av Ytteresse special daghem där de hade övat barn och, och vanliga normala barn också. De var här för några år sedan på en vårutfärd. Jag hade varit där först och hållit en påskandakt för barnen med en påskbricka som jag hade byggt med Jesu grav och så vidare. Och sen frågade jag om de gärna ville komma och titta på vårblommor, och det ville de. Och då hämtade de med sig den här taran som barnen och tanterna tillsammans. Och det är fredsduvan. Ja. Och jag tycker mycket om den här. Det här blir då tambur, och det var då en tambur på 1800-talet. Härifrån har då vindstrappar alltid gått upp. Och hela trappuppgången var tapetserad med Carl Larsson-bilder. Mm. Och regniga dagar var det hemskt att sitta och titta på allt det som finns i ett hem och allt det där. Det var förskräckligt, tror jag. Därför kan jag Carl Larssons bilder riktigt bra. Ja. Och här är då släkten på väggen. Här är släkten. Vi har inte någon bild av skepparen Henrik Törnvik. Men det här är sockenskrivaren Anders Brunberg som då var gift med Törnviks dotter. Och det här är en penteckning, för det fanns inte ännu foto den tiden. Och där var det sockenskrivaren. Och han var den första Brunberg här. Jag är då femte släktled efter honom. Och här är hans son Carl Anton som småningom blev rådman i Jakobstad. Och där är hans son apotekaren. Min farfar, han var apotekare i Vasa och i Lappo. Och hans hustru Johanna, kallad Ina, de var sös båda. Jakobstad bor hon också, hon heter Pettersson i sig själv. Ja. Och här är då min pappa, det barn som då föddes 71. Och som man ser, det råkar vara mer spännande på den här sidan, vilket det inte brukar vara, men det var ju pappas käraste syster när jag sitter och mäter. Och som man ser varandra utanför. Och här är min mamma som står i trädgården, och man ser den här sneda björken bakom henne. Så hon står här och pratar om sina älskade blommor. Ja. Här står mamma med min bror Ulf, och här är min son Mikael Luther. Det här är Nordkap i forna tider. Ja. Gamla salen, blåa kammaren. Och här var en smugga emellan, den kommer jag ihåg. För det regnade alltid in, de byggde för den med breda, men det regnade alltid in här. Det här lilla rummet? Det här kallas främmarkammaren. Och det byggdes 1929 när gamla salen flyttades ut några meter. Och det här byggs här emellan, och som man hör på namnet så var det meningen att gästerna skulle sova här. Men sen var det egentligen så litet och så hemskt kallt, för det här lagades av bredare när allt annat var stock. Så när fyllningen sjönk ner så blåste det genom hela huset just här. Så vanligtvis var det så att gästerna sov i flickornas rum där uppe, och vi flickor fick klämma ihop oss här nere. Men nu 1979 när Fred och jag hade då en grundreparation här, på det viset att vi liksom lagade en varmare, vi ändrade ingenting här. Så då satte sig skivor på väggarna här och så satt vi in en kamin, och nu är det ett härligt rum. Och här sitter min mamma och berättar en saga. Ja, det ser man. Här är Kristoffer Taxell, här är min son Mikael, och här är Mattias i min famn. Ja. Mamma berättar gärna sagor. När min dotter Meri hade, när hon var vid stranden och bjudit honom med Mikael, så hade hon fällt en stor sten på sin tå. Och jag frågade, vad gjorde mormor? Satt hon din fot i kallt vacker? Nej, men hon berättade en saga, sa hon. Ja. Det var lika bra. Ja. Ja. Det här rummet. Det är gamla salen. Ja, det har. Och det är så att säga historia. Hjärtat här på Nordkap. Och den här gamla salen är då flyttar genast efter 1821 hit. Kanske följande och kanske sen följande. Det kan jag inte säkert säga. Och det var då sockenskrivaren Anders Brunberg som var måg till Henrik Törnvik som hade fått tomten. Han var gift med Klara Törnvik. Och det blev ju för trångt att komma till morfars stuga med fru och barn.
Så då lät han flytta den här stugan som var hans farfars fars. Och denna farfars far hade då enligt släktpapperna, enligt Arno Brunberg som var släktforskare i vår familj. Han var kusin till min pappa. Och enligt honom så hade denna Caroline Brunberg varit vid Fredrikshald med Karl den 12. Och därifrån skickats till Trondheim där Armfelts armé skulle inta Trondheim. Karl den 12 var i krig med Norge. Men när den här Brunberg kom fram så hade Armfelts armé fått stryk och var på återtåg. Och så fick den rädda sig över fjällen mot Sverige. Och jag tror att det står i Fältskärs berättelse, det står om de redliga norrmännen som skida ut för att rädda sina fiender som höll på att frysa ihjäl. Och de frös ihjäl massor. Och den här Brunberg, han kom då med det här över till svenska sidan. Och sen efter freden vid Nystad 1721 så återvände han till Kronoby för att han var hemma. Och den här stugan byggde han åt sig som sytningsstuga på Korpholmen utanför Spetelske lasarettets palissad och tog sytning från sjukhuset. Och vi har räknat ut att han måste ha byggt den ungefär 1740. Så det här är en så kallad karolinerstuga. Och sen blev den tom, den här stugan, när släkten småningom flyttade till Jakobstad och vart de flyttade. Och det var då hans sonsons son, Anders Brunberg, som kom ihåg den här stugan och flyttade hit. Jag gissar att de tog ner den, för det hade nog inte sådana transportmöjligheter den tiden att de skulle flytta den här stugan helt. Och vi trodde alltid att det var på grund av pietet som han flyttade farfars farstuga. Men sen var Brita, min syster Brita Schwank, hon var på diverse föreläsningar på det här Nationalmuseet i Helsingfors. Och där fick hon veta att skeppsbyggeriet och tjärbränningen hade förött skogarna i Österbotten på den fason att hade man möjlighet att flytta en gammal stuga så gjorde man det. Och vi tror att de här möblerna har kommit med från Kronoby. För att på Tolmangården i Kronoby så finns det ett likadant bord. Det är ganska speciellt. Det står så att säga på ett fundament. Och så finns det likadana stolar. Och det visste hon, den här första värdinnan där hon var med och ställde upp det hela. Så visste hon att de möblerna var gjorda på Spetelske lasarettet. De hade ett likadant bord där och många likadana stolar. Men hon sa åt mig i telefonen att men i stolarna är gula, så sa jag, det här var också vad min mamma har målat den vita. För hon var mycket anstucken av Carl Larsson, idealet för ett hem. Och det var just också om det här som Toivonen sa att man måste förlåta henne. För att dels så är det väldigt nätt när det är vita och dels så ska man lämna något efter sig. Men den där hamnordningen är ganska skojig. Vem är det som har undertecknat? Det är greven i Öja, Anders Brunberg och Fredriksson som bodde på Svinön. Och hamnordningen berättar att man får inte grela. Man får inte, om man får inte hugga växande träd. Man får inte hugga ved och rensa fisk här på området nära stugan. Och också som obebodd står denna bostad öppen för den som behöver rum, men då bör han härbärgera sig i nattstugorna. Och det är de där två bodarna där. Och därför, och det här är skrivet 7 juli 1826 här i gamla salen. Så då vet vi att nattstugorna också är ursprungliga, så det är också fridlysta. Det vet du nästan som att man inte vill sova. Nej, det är ju så. Ja. Man måste vara på.
Ja, han ringde, vilken morgon ringde han kvart före nio och sa att hon är väckte det. Jag sa att jag hålls inte i säng efter 6:30 för det är så skojigt att stiga upp. Det här är en kyl historia med den här filten också. Jag vet inte om ni orkar höra den. Det är verkligen historia. Vi arbetar. Vi blev färdiga en månad efter vinterkrigets utbrott. Då blev vi färdiga med en kurs. Så vi nyåret 1939-40. Och vi skickades senast som bomberna hade regnat i Håfors färdigt, så skickades vi andra tredje dagen iväg halva min kurs till i slott, min svenska kurs. Och där var vi mycket viktiga för att vi kunde göra språk. Mm. Svenska ambulansen kom dit, där var jag inte, tre av våra flickor var där. Och jag var på vanliga krigssjukhuset SS-19, där var vi tre stycken som tog hand om ögonavdelningen, för vi hade alla gått på ögonkliniken och vi hade riksens professor Fredrik Berg, som hade kommit med alla sina instrument, alla sina pengar och alla sina kunskaper för att hjälpa Finland. Han var en fantastisk människa. Han blev senare rektor magnificus i Uppsala. Och när vinterkriget slutade så upphörde sjukhus eller flyttades om. Sen småningom i början på maj skickades vi samma flickor till holländska ambulansen, som hade kommit fram strax efter krigsslutet och placerades i Verumäki och idrottsinstitut, som aldrig hann komma i användning förrän det blev sjukhus. Och det var fullproppat med sårade, för vinterkrigets sår lekte så långsamt. Och medan de var där så erövrade Nazityskland Holland och Belgien. Det var 9 april tog de Danmark och Norge, 9 maj tog de Holland och Belgien. Och det var en jätteförtvivlan på det här sjukhuset bland holländska personalen. Vi kom dit lite senare, för jag vet att jag var på min klassmans begravning den 10 maj, min ungdomsflamma som stupade. Och så kom jag dit efter någon vecka. Och då sörde de förstås ännu över att de inte egentligen hade något hemland mera. Och de hade låtit specialveva sådana här vita filtar med blåkant och rött kors för Finland. Och när de får hem sen i slutet på juli, så lämnade de all utrustning i Finland. De tog inte någonting hem för att inte skulle tyskarna skulle nytta det. Mm. Och då fick åtminstone vi svenska flickor, och möjligen också finska, men det kan jag inte säkert säga, vi fick alla varsin filt av överläkaren. Utom att vi dessutom fick ett hemskt fint intyg. Och så fick vi en morgon och en barkappa, sådana som patienter. Den här barkappan har jag slitit ut, men den här filt har jag kvar. Mm. Så det här var det egentligen vi hade startat med när vi gifte oss. Så det är lite världshistoria. Ja.